Hallå, Leif. Tjena, Billy. Oh, fy fan, du lever. Jag är fortfarande vid medvetande, men jag ska vara jävligt bra att jag lever. Det kan jag tala om, fy fan. Det var en kamp om liv och död här. Vad fan säger du? Vart är du någonstans? Ja, Billy, jag är nere i Björnidet. Va? I Björnidet? Men tyst, för fan. Hon ligger och sover här, håll käften. Ja, okej, förlåt. Men vadå, är björnen där? Ja, hon har burit runt mig här i nacken i flera jävla timmar. Jag var till slut tvungen att amma på brösten hennes för att hon skulle lugna ner sig. Va? Har du ammat på björnen? Ja, men vad fan skulle jag gjort då? Va? Är du helt jävla dum? Jag var ju tvungen att få i mig lite näring och sen var hon helt jävla tokig här. Ja, okej. Ja, jag pratar precis med polisen så att... Jag ringer upp dem igen. Du, så kan vi... Ja, stopp och belägg. Du ringer inte någon jävla polis. Hör du det? Nej. Ja, för fan fortfarande chansen här. Och ta jävla det fanskap. Jag värde mitt är helt jävla trasigt, men farsan har någon gammal jävla musköt upp på vinden som han köpte på någon loppis någon gång. Hämta den och så kommer du hit hitet. Men Leif, alltså... Men käften bara. Och så gör du som jag säger. Ta musköt jäveln och kom hit så sköter jag resten. Jaha, men... Leif, vi... Du har väl stoppat krutet innan du stoppar i kulan? Va? Nej, inte fan visste väl jag. Förbann! Aj! Aj! No! Nej! Nej, men gud! Aj! No! Don't bite me! Fan, vad ska jag göra? No! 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 Sparka på honom! Sparka på Björn! Nej, jävel! Släpp benet nu! Stanna här! Stick! Au! Inte reven! Ta min hand för fan! Nej! Stoppa! Stanna, stopp! Jag ska skjuta dig! Stoppa, gör ett ljud bara! Kasse, det ska jag göra. Hälsa kärringen din. Där har vi en Björn Dräparen. Jävlar vad folk som har samlats här då. Tjenare. Lill Danne, tjenare. Micke, fy fan. Grattis. Tack, Micke. Fy fan, vad härligt. En riktig legend. Tänk alltså att du lyckades skjuta Weimar-björnen, va? Ja, du. Fy fan. Det, alltså, jag får gåshud när jag tänker på det. Det är som en jävla dröm. Jag kan inte förstå att det har hänt. Precis. Kolla här, då. Nej, men du skojar. Wall of Fame med Björn Göran och Billy Björnsax. Fy fan, vad fint. Ja. Ja, det är en jävla ära. Jaha. Leif, vad ska vi kalla dig, då? Björnammaren, eller? Ja, vad ska jag kalla dig då, va? Ja, precis. Muppjägare hela högen.
Ja, nej, men nu ger vi honom en stor fet jävla applåd.